So could Sweden or Denmark take advantage? Neither had been expected to get out of Group A. Swedish coach Svensson had done his homework for this game, but unfortunately for a different team. Nej, vi hade förberett oss för att spela mot Jugoslavien. Vi visste inte speciellt mycket om Danmark. Jag tror inte de visste så mycket själva heller. Så att, det blev väl lite att vi fick spela på våra premisser och försöka föra spelet. Och det lyckades vi ganska bra med. Anders Limpar was in lively mood for Sweden and had a first half shot saved. But the Scandinavian neighbors seemed evenly matched. In the second half, Svensson's Swedish team found a winner, though, through emerging young star Thomas Brolin. Jag kommer ihåg det väldigt väl. Martin Dahlin fick bollen på mittpunkten och spelade förbi en dansk spelare och så löpte ner mot kanten och spelade in bollen och Thomas Brolin stötte in den, så ganska enkelt och billigt ut, men mycket fint genomfört. Så det kommer jag väldigt väl ihåg. Och det var liksom att bli punkterad. Alltså jag kunde föreställa mig att, det var för en boxer att få ett riktigt, riktigt hårt slag lige i nyrene, hvor man står och man är helt upp och lige pludselig så klappar man bara samman, för där är bara inte mer tillbaka. Og så slutter, det var så Jørgen Mader, der var kommentator på TV2. Han slutter så af med at sige, og Danmark er ude af EM, det var et år forfærdeligt. Og vi tænker, altså, der er der en chance, vi kan godt slå Frankrig. For Sweden, victory had left them on the verge of the semifinals, and the country had been gripped by football fever. Vi hade ett ganska ungt lag som jag tycker passade ganska bra ihop. Vi hade fått chans att spela ihop några nya killar. Och sen hade vi ett par namn som började blomma ut, Thomas Brolin till exempel. Och det blev ett lyckat drag när vi satte Stefan Schwarz och Jonas Thern tillsammans på mittfältet. Det blev kanske nyckeln till vårt fina spel. At just 21 years old, the talented Brolin would be one to watch in Sweden's final group game against England. The hosts needed just a draw to make the semi-finals, but their opponents, England, still had a chance to go through themselves. Vi hade ganska bra självförtroende nu, men vi visste ju att England hade ett starkt lag och att England behövde vinna och vi skulle spela på oavgjort. Men vår målsättning var ändå att vi får inte vara fega, utan vi måste våga anfalla. Vi hade sagt att det var viktigt att hålla tätt de första 20 minuterna. Och så gjorde då England 1-0 efter 4 minuter. Var det nära 2-0 också, så vi var illa ute. Men började repa mod och i pausen så gjorde vi ett byte. Vi tog ut Anders Limpar och satte in Johnny Ekström, spelade med 3 forward. Och så gjorde vi då en fantastisk andra halvlek och vände. Just minutes into the second half, Jan Eriksson scored his second goal of the tournament. With the game tied at 1-1, Graham Taylor decided to substitute star striker Gary Lineker. It would signal the end of a glorious international career, having scored 48 goals in an England shirt, one short of Bobby Charlton's record. The move didn't pay off, and that man Brolin gave Sweden the decisive edge. Andra halvlek och vände och vann med 2-1. Det var en fantastiskt härlig känsla.